Hey, you never know. Jacques is nu lite norr om plats efter den grejen som jag var här i, så en liten utsiktsplats. Och kustleden. Nu kommer sådana utsiktsplatser. Och här en liten hamn och så. Ja, jag sovit. Vi ska gå iväg snart. Vi har packat ihop redan. Det är inte så varmt. Det har regnat lite grann. Det regnar lite grann då och då. Jätteskönt. Lite regn. Det var länge sedan som det regnade. Det regnade igår kväll redan lite grann. Hej, hej. Hur mår ni? Hur är läget? Jag är lite trött fortfarande, måste jag erkänna. Men jag mår bra. Jag släpper ligga här under ett bord. Ja, vi kämpar oss fram. Berätta lite grann med hjälp. Igår förpratade jag om hela dagen nästan på den där campingplatsen med en härligt härligt man. Han jobbade där på minigolfbanan. Och sen träffade jag då drack en kaffe faktiskt där på minigolfbanan också. Jag njöt av den. Det var en jättefin kaffe som han kokade för mig. Det är ju också på något sätt hjälp, kan man säga. Sen gick vi iväg från den där minigolfbanan. Och sen är överallt huset vid kusten. Det är ju ingen ensam grej, om man så vill. Ja, och runt omkring mig så är överallt små och stora hus. I alla fall på minigolfbanan. För pratade jag ganska länge med honom och drack en jättefin kaffe. Sen gick vi som sagt iväg. Och sen träffade jag frågade sen i princip efter vatten ganska mycket. Med min flaska. Den gick nu genom, jag gör räkning genom hur många händer min vattenflaska gick i princip. Just nu är jag på 148 frågandet efter vatten. Oh ja, men det är den där blåa flaskan, ni vet. Den är lite grann symbol nu i princip genom alla händerna. Och oavsett detta smakar vatten helt olika överallt någonstans. Ja, på den där vandringen. Från campingplatsen nu till den där utsiktsplatsen, jättefint hier, låg stämning, vi måste hitta ut på kustleden som är, nej, jag har gått en gång lite grann i någon cirkel, jag idiot. Ja, och sen är vi snart i Söderhamn. Alltså Söderhamn är ju det nästa politiska stopp, eftersom ja, Söderhamn är ju inte bara militäriskt intressant, utan också för att det finns en tävling som blev organiserad av någon som heter Mattias Larsson. Han jobbar på regeringskansliet. Som teknikschef, typ, sist som jag träffade honom. Han har också mailadress med stolta regeringskansliet. Ja, han i alla fall, han är en del i detta, handlar om sportfiskare och vattenfall och så
sånt. Han är alltså en typ som står lite grann. Sportfiskarna målaktig där. Så. Som naturligtvis är just med Vattenfall sportfiskarna inblandat i alla möjliga saker angående Vattenfall. Inte minst, naja, ni kan själva tänka, ni vet det ju själva. Eller de som är med i sportfiskarna, eller också de som Soren, som jag, som var lite galen sportfiskarna. Och nu kommer jag ett barn igen. I alla fall ska jag säga det med mina erfarenheter och min syn. Också tävlingssynen där i, alltså i sammanhang med Söderhamn, alltså genom Söderhamn går en å som heter Söderhamnsån. Och där är i vissa tider jättemycket fisk. Och i vissa tider är det ingen fisk alls. Där fanns i alla fall tävlingar. Oftast i den här tiden som det finns mycket fisk där. Vi fiskar ofta vit fisk. Alltså mört, brax, björkna och sånt. Och de finns där jättemycket tidsvis. Den där tävlingen organiserade han i alla fall där. Det tog jag också ganska ofta. Med Roffa och Lena åkte vi upp. Ganska stora tävlingar. Det är begränsat antal också som har bara plats där och fiskar. Och därför måste man betala. Jag betalade sista tävlingen, kommer jag ihåg. Men jag kunde inte mer åka dit eftersom mitt var redan i mitt projekttid. Eller i våran projekttid. En hund där promenerar. Och... koncentrationsborttagen. Jag vill bara säga vilken bild i princip jag ser på det där på andra sidan. Det är att man ser det går en hund med ett barn och så vidare som kommer. Jättefint igen. Ja. Nu vet jag inte så det är alltid lite problematiken med strömmen i det stora. Men på något sätt. Har jag ström. Jag improviserar lite grann. Och nu börjar det regna lite grann igen. Stämning är ganska långt här och jag har packat här redan lite grann. Det kan man säga hur det ser ut här hos mig igen. Att ni får en föreställning igen. Så, det är så lite grann där. Och det är sånt. Det är min ryggsäck. Ja. Då vet ni detta lite grann också. Det är myggor här. Jag vet inte så mycket. Jag måste också tvätta mina kläder. I alla fall, alltså tvätta mina kläder, det gör jag. Alltså, grejerna så här. Men byxorna, de blir lite kletiga. Och det får man inte ur med bara, då behöver jag lite, nästan lite praktiskt kemi för att de där haglöfsbyxorna, de är mega kvalitet, de är också på något sätt kemi, så kan man säga, för att det är en sån fantastisk, det finns ju inte i naturen. Väldigt vänlig. Alltså ja, det vill jag. Precis, vi var egentligen ursprungligen vid hjälpen. Sen gick vi från den där campingplatsen. Steppi gör hela dagen i princip. Han har blivit så kärleksfullt och så mottagen av alla människor faktiskt. Jag kan säga av alla människor. Det är naturligtvis lite, han är ganska stor och
så vidare. Va? Men, vi gick igår från campingplatsen och där fick jag så ett hjälp som man minns. Där satt en gamla man och sa hej hej och sen frågade jag, vad gör du? Och så jag vandrar, wow. Han var 86 år gammal faktiskt. Och sen sa han för mig, wow, du ser så fint ut. Du gör detta vad jag hela mitt livet har velat göra men aldrig gjort. Och då började han gråta. Jag vågade nästan inte mer fråga efter vatten. Så det, och sen kom hans fru också ut och så vidare och tittade lite förvirrad. Detta möten, detta är de är så berikande, kan man inte föreställa sig. Och jag pratade ganska länge med någon annan igår om vandringen. Ja, vandringen är ett naturligt sätt för oss att flytta oss. Inte bilen. Redan bilen är för snabbt. Jag tror inte att våra hjärnor är gjort för att vi har så en onaturlig förflyttningsprocess. Det händer någonting med hjärnan som inte tar fulla livet med sig, kan man säga, kanske. Nu går de in. Aha, det var de som ägde båten där. Ja, det är många, igår pratade jag nästan bara om kvantfysiken med det på minigolfbanan. Och det kommer härligt på blick att det känns, alltså jag har ju min perspektiv. Alltså, jag tycker att det är mycket fel. Alltså mycket fel, alltså mycket, mycket beror på hemlighållandet av saker. Och därmed är det lögner. Och därmed är som allt beror på de där hemlighållna lögner, om man så vill, är på något sätt inte realiteten. För att det bygger på lögner. Ett bästa exempel är ju pengar. Pengar. Alltså om man är intresserad verkligen hur det uppstår, finns ja olika historier om detta. Men vad är pengar? Pengar är saker som är gjort av människor. I någon slags egen nyttan för människor. Och inte naturligt, den har inte uppstått naturligt om nu saker uppstår naturligt. Och där kan man fortsätta. Men det är i alla fall en filosofisk tanke värt, tycker jag. Ja. Och idag är antagligen, alltså idag stoppar vi och då gör vi stor tvättdag igen och går och badar ordentligt igen och så vidare. Jag ska se hur det är ganska bra att regna. Där är man blöt i alla fall. Yes. 13 minuter först. Nej, inte så riktigt. Igår kunde jag inte mer göra en film för att jag babblade fast mig. Och sen gick vi, hade vi 3-4 utsiktsplatser på den där kustleden. Men många platser är så byggt att man inte kan ställa upp inte ens en liten tält. Det är inte så lätt att hitta. Allt är nästan arrangerat i något avseende i plant så att folk inte går vissa vägar. Alltså det är det som exempel de där utsiktsplatsen, de är officiella med skylt och så vidare. Där ser man vilka intressen grannar. Det var alltså en smal väg oftast till kusten och grannarna försöka förbygga den så mycket det bara går, låta växa in den och så där. Man blir i princip blir inte skött i något avseende. För att jag tror, naja, så det är så den där känslan som man får. Alla för sig och sen kommer jag och sen tittar alla jätte, en del i alla fall misstänksamt, men många tittar också nyfiken. Och de flesta som kommer på vägen säger hej och då börjar vi prata med en gång.
Ni kan ju föreställa er att jag är så en typ som pratar hela dagen. De som känner mig vet att hej Lisa, hon har pokalen för att att hon blir bepratad av mig mest än och så länge. Efter andra personer. Ja, jag pratar också gärna. Jag pratar in mig i situationen också. Ni är ju en typ en som det behövs för den där uppdragen här. En person utan filter. Jag försöker att väcka vissa naturliga kommunikationsmetoder igen. Och att jag pratar med varandra. Och de flesta tycker att det är lite konstigt kanske att någon här, man börjar prata med på vägen. Men efter en tag pratar de och pratar de och pratar de och pratar av sig själva. Jag tror att det behövs mer kommunikation. Inte bara en våra iPhones, informationsphones och andra smartphones. Om världen. Alltså, jag säger ju till folk att vi är nu tätt innan på målet och att händelsernas förlopp antagligen blir en annan än de flesta tror för den här sommaren. Om annat till mig, alltså om man formulerar detta så, va? Jag vill ju inte sätta folk i skräck. Men de är rädda. Delvis av detta som kommer. Och om de är rädda av detta som kommer, så måste de ju ha en grund att vara rädda. Eller är man bara så rädd för Putin, Trump eller så vidare? I USA går det ju verkligen mer och mer tätt i den där riktningen att nu refererar jag till Carl Newberg och deras stingoperation. Alltså också utanför stingoperationen som de har är det ju så att själva det alla Ericsson report. Alla de där domar nu i sammanhang, alla de där domar i sammanhang med valfusket i USA. Och beredskapen och andra saker från den amerikanska militären. I alla fall finns antagligen människor nu som har visat sig i det amerikanska militär. Som har säkert också med Trump-presidentskapet att göra. I något avseende är det klart att någon gång kommer punkten där det amerikanska militäret är förpliktat att försvara den amerikanska konstitutionen. Och där finns det sedan i princip tecken på nu. Det är lite för snabbt, tycker jag. En tecken för detta bland annat, jag vill inte, alltså det kommer synkrona, går ju synkrona saker går ju ihop. En av de synkrona saker är i princip också till Lindemann. Och en av de där synkrona saker är Carl Newberg. Och en del av den där synkrona saker är jag också en liten bit. Jag har en motor som bara har vatten som bränsle. Det får ni inte glömma. Och detta går i, som Carl Newberg också uttrycker detta, att den sekvenser går nu ihop. Och bilden, mer och mer människorna ställer sig upp
Och titta, alltså om jag tittar på ett hörn uppifrån kan jag se mycket bättre vad som händer samtidigt. Det finns en jättebra framställning av jag tror det var Zeilinger till och med, som målade en liten skiss och med den där katten, jag sagt tidigare en gång, med den där katten och frågetecken och punkt A och punkt B, och katten ser inte att punkt A och punkt B är ihop och har ingen möjlighet i princip att predikta om någon mys eller så, att göra detta. Hon fattar inte att punkt A och punkt B har under marken en förbindelse, en telefonförbindelse med varandra typ. Så ungefär ser det ut just nu vad som händer. Det blir spännande i alla fall. Min vandring nu börjar ringa. Jag måste agera, annars blir alla mina grejer sadlat. Hoppas inte att det blir långvirigt. Nej, det ser inte så långvirigt ut kanske. Alltså kan jag prova. 21 minuter nu. Ja, ni ser detta. På vilka vägar ni tror att jag är för mina trollar en gång till. Jag förstår, men det blir pinsammare och pinsammare bara. Känner ni inte av er själva? Jag är ju i princip den gladaste människa som man kan föreställa sig. Det är bra att de andra videosarna, i princip med alla polisgrejerna och så, att de finns alla. Det är så skönt. Där var jag, om man så vill, komediantisk lite i mentalitet, som i en pizzeria i Neapel. Det finns en sketch från Harald och Eddie som jag tittar på ganska ofta. Och de försöker, det finns en, de gör oftast sketcher med restaurangpersonal. Eller i restaurangen. Och den spelade i en italiensk pizzeria. Det kommer alla fördomar ut, va? Men det var i alla fall många familjer som bara skrek åt varandra, och det uppfattar man, inte skrek, ni skulle säga skreken. De hade lite tonläge för att det hörs man bättre. Men det uppfattar ni som absolut hotande för er existens, att ni inte mer kan riktigt tänka. I Italien i en pizzeria är det helt normalt. Det vet ni själva, temperamentet i andra länder är en helt annan. Då måste man ju fråga sig varför man en högre, bara en rösthöjning, att man känner sig hotad genom detta i Sverige. Och sluta lyssna. Ursprunget varför man höjer rösten är att man blir bättre förstått, eller att den som pratar bedömer situationen, att han vill ge uttryck, mer uttryck för detta vad den säger. Hos er är ett hot, och någon har jag gjort detta så att det kunde bli ett hot. Och det vet jag varför man har gjort detta. Men det kommer ni aldrig att inse, för att ni är ju de som är de, om ni inte har den insikten, är de som ser lite dum ut, by the way. Titta om de, hur de visar den där videon. Om man kan förstå vad jag säger. Jag tackar i alla fall att ni har lyssnat igen. 25 minuter för mig, för de som verkligen lyssnade. Vi är on our way here. Och nu är det där. Vi äter här. Nu äter vi lite. Alltså, vi har två äpplen här. Och sen ser det. Vi har bara det är eldningsförbud. Där kan vi inte koka pasta som exempel. Jag har pasta också. Sådana praktiska grejer, men vi har här de där två äpplena och de räcker 5 kilometer. Ibland här finns kaniner, sådana frisläppta kaniner. Ganska många.
Och ibland tänker jag om jag, de stackare var, alltså, och Steppe i skulle jag checka upp dem. Det är ju ett rabalvar, om han ser som kanin, de är ganska så långsamt. Och min, alltså jag skulle släppa honom, men jag tycker att de kaninerna, de inga vildkaniner, de är så långsamt. De blir offer för alla. Ah ja, jag ska se. Sådana problematiker, etiska frågor, det ställt sig där med. Och sen har jag idag, precis, jag kan jag göra något sån lite grann fiskeutrustning. Nej, det gör jag imorgon. Jag har tagit fram ett mormorskaspö och ett pimpelspö. Med dem kan man nämligen från brygga bara direkt ner med fiskar. Och här som exempel är så ett tillfälle, så lite handmässigt. Det är lite djupare kan man ivra, och det finns mycket fisk, jag ser det hoppar mycket fisk. Nu slutar jag bubbla. Hej då mina vänner, hoppas att ni får en fin dag. Vi hörs sen, kanske ikväll kort, men senast imorgon. Hej då.